Hej hej och välkomna till den här videon där vi ska titta på Drakar och Demoner, Monsterboken. Vi ska göra en liten genombläddring, inte liksom en fullt djupgående recension, men en genombläddring och titta lite grann i vad som finns i den. den här är, det här är ett recensionsex som Fria Ligan har skickat till mig. Och, men det här är liksom själva slutprodukten. Eh, trots allt i alla fall. Ni får ursäkta röran här. Här är lite musikutrustning som ligger fram och tillbaka överallt här som jag inte kan koppla ur riktigt. Men vi ska försöka hålla boken ovanpå den. Eh, alla grejerna här. Well, i alla fall. Drakar och demoner rollspelet. Vad vore det utan en monsterbok? Ja, det, det är ju frågan. Monsterboken är ju en av de sakerna som, i alla fall jag minns Eh, när jag var liten och spelade Drakar så var Monsterboken det som var med, det, kanske det mest spännande att bläddra i och läsa. Eh, och eh, här har man då gjort en ny produktion av eh, Monsterboken också, precis som liksom man har fräschat upp spelet då. Eh, och här in, det innehåller eh, ett visst antal eh, nya, nya monster också. Står det i texten. Uh, men vi ser det vi ser framför oss här då är uh, omslaget. Och det är illustrerat av Johan Egerkrans. Och när vi öppnar boken så uh, har vi den här, liksom, uh, den här tjocka uh, matta papperskvaliteten i liksom, pergamentfärgat. Som, som, som vi ser i, uh, i grundboken också för Drakar första sidan här. Eh, det är Johan Egerkrantz som, som har illustrerat omslaget och in, illustrationerna är gjorda av en person som heter David Braskalla. Och eh, eh, bara namnet är sjukt häftigt. Eh, det, det låter ju som en fantasyfigur. Eh, ursäkta David om jag, om jag säger så men eh, du har ett kort namn. Vi har ja, lite andra folk som har jobbat med den här boken. Det är inte, inte lika mycket liksom, så massiv folksamling som, som det brukar vara i, på första sidan i fria ligans produktioner. Men å andra sidan så är detta en monsterbok och den har kanske då inte behövt eh, testspelas och sådär som kanske andra, andra, andra liksom grundböcker och så där behövs. Vi vänder på sidan. Och här har vi då innehållsförteckningen. Och boken är uppdelad i olika kapitel. Som representerar olika typer av eh, väsen, monster, eh, figurer, demoner. Ja, som ni ser här så har man, eh, har man kategoriserat på nattfolk, sällsynta släkten, insektoider, trolljättar, bästar, bestar, odöda, drakar och demoner. När vi då läser förordet så, så, så är den här skriven, eller förordet är skrivet av en person som heter Teodora Nysört. Eh, och eh, boken är utformad som en sorts, som en studie, som en fauna i den här världen. Eh, och eh, lite kul är det faktiskt att eh, att, att beskrivningarna av de här olika monsterna och väsena och figurerna, djuren. De, de, är, de är inte skrivna som att det här är si och så. Utan, utan det är liksom en sorts upplevelsebeskrivning av då Teodora. Tillsammans då som hon skriver här i boken har då insamlat denna fakta genom intervjuer och hörsägner och så vidare. Så det är ett jättefint sätt att, att presentera monsterboken på tycker jag. Och den blir läsvärd utan att egentligen behöva spela den. Spela spelet eller du behöver liksom inte, du kan, du kan läsa boken som en, som en fristående bok utan utan liksom, det blir inte halvdant utan Sån hållet, tycker jag. Eh, vi, här någonstans finns det ju då en, en berättelse där Teodora berättar om hur hon har gjort för att liksom, samla in alla fakta och liksom, sammanställa den här boken. Och här har hon lite personer som hon har samarbetat med då. Och det finns en enstöring, enstöriga dvärgen i Galla som <går> Ja men det är väl givetvis då David Brasgalla, Brassimo Galla. Eh, antar jag. Så det finns väl lite, lite personer som har varit med och gjort boken. Jag trodde först att David Brasgalla var liksom någon sorts pseudonym eller någonting. Från det. Jag tänkte, kanske det, är, det vet jag inte. Men, eh, men i alla fall så, så nämner hon personer som har varit med och hjälpt till här. Det finns bland annat Kvalka och en som heter Virdal också. Det kanske, jag vet inte, kanske är någon av de här personerna som har det som sina tags på Instagram eller något sånt där. Vad vet jag. I alla fall en trevlig äh, inledning sådär. Men vi tar och tittar lite, bläddrar lite grann. Vi tittar inte på alla utan vi bläddrar lite och ser hur, hur det är strukturerat. För de här olika äh, bestarna och äh, monsterna. Liksom, själva presentationen är ju strukturerad på mer eller mindre samma sätt för alla. Nattfolk har vi här först, då har vi en liten presentation kring, kring liksom vad den här kategorin eh, är. Och sen så har vi då Orcher eh, börjar vi med. Och här har vi då någonting som heter förmåga. Och här, eh, vissa av de här eh, raserna eller eh, kategorierna har eh, den här rutan som heter förmåga. Och då har de en viljepoäng. Uh, och det står det här att det är fasta och envisa och står kvar när andra faller. En orch med noll KP kan aktivera denna förmåga för att automatiskt kämpa utan att bli övertalad av någon annan eller själv slå mot uh, sy. Uh, denna förmågan används vanligtvis bara av rollpersoner och viktiga SLP. Uh, ja, så, så, den här Rutan finns med på flera av de här eh, eh, raserna. Men inte på alla. Och jag har inte riktigt, eh, har inte riktigt koll på varför. Men, eh, mm, det får man kolla. Någonting som återkommer då ständigt i alla de här olika raserna är slumpmöte och äventyrsfrö. Och slumpmöte är en sorts eh, beskrivning av hur det är att möta det här till exempel då bergatrollet. Eh, hur de reagerar, hur hur, liksom, hur, hur eh, sättet som den här som den här beter sig på. Och sen har vi också en avdelning som heter äventyrsfrö. Och det är en, ett förslag på hur man kan använda sig av då, till exempel bergtrålet i en, i en story om man ska väva in då, den här. Och eh, det, det där ser alla faktiskt ut att ha. Eh, så Det är intressant. Det är, som en bra hjälp också, just det här med äventyrsfrö är ju en bra hjälp för, för spelledaren. Att kunna liksom snabbt få in och liksom, få idéer av hur man får in de här, de här monstren i storyn. Vi har en en en, en sorts, sorts character sheet, kan man säga för varje eh, ras. Och här har vi handlingskraft, storlek, förflyttning, skydd och KP. Eh, vi har också monsterattacker på eh, de flesta. Hur hur eh, den här eh, rasen då attackerar och eh, vad som vad som händer och, och så. Så, ja. Det är, det är det. Och varje ras har en sida, känns det som. Det är, finns ju illustrationer till alla raser, känns det som. Om man tittar igenom boken här. Ingen har blivit så här förminskad som i vissa monsterböcker att man har ett, ett parti med ganska utförligt eh, beskrivna raser och sen så har man ett gäng på slutet som får dela, där tio stycken delar på en sida. Här har ju alla verkligen fått eh, sin, sitt eget uppslag i princip. Och det känns eh, det känns väldigt eh, schysst. För då går det liksom att använda dem på ett seriöst sätt också och få spelarna att liksom få se kanske en bild eller en illustration på hur, hur de här ser ut. Så att eh, ingen är stivmoderligt behandlad skulle jag vilja säga i den här boken. Och hur många finns det? Ja, du, det bra fråga. Men vi har ju alltså en bok som är 100 47 sidor och sen ett register där. Och det är inte mycket i början, Det är ett förord och sen börjar det helt enkelt bara. Så att det eh, är väldigt mycket. Eh, vi kan väl säga att det är liksom en eh, 70 olika raser kanske. Ja det var en gissning. 60 kanske. Eh, eftersom det är lite uppslag med, eh, med beskrivningar av de olika klasserna så att säga. Ja, men det var äh, Monsterboken. Och äh, amen, det här är ju ett komplement som är mer eller mindre ett måste för Drakar Som verkligen så här fyller på liksom, upplevelsen av att äh, spela Drakar så är äh, Lika snygg som vanligt. Det är liksom inget så här, det är det som, brukar, det som kommer från Fria Ligan håller den här klassen. Och äh, det är likadant med Drakar det är samma inbindning, liksom, tjocka sidor och, och sådär. Ja, Drakar Monsterboken. Det var allt jag hade att säga om den och visa, tror jag. Och då vill jag bara säga, ta hand om er så ses vi nästa gång. Ha det så bra, hejdå! <här>